det är en win-win för alla parter. Vi får ju ut vårt varumärke, reklam för vår egen butik och kunderna har ju möjlighet att ha en gratis släpvagn som de transporterar vad de vill ha. Det är personer som kommer hit som inte har varit våra kunder som när de hämtar släperna, när de lämnar släperna så ser de ju vart de står någonstans. De står utanför våran butik. Möjligheterna ökar enormt för vår del att öka våran kundkrets.